Tja! Hallå! Välkomna till Kyrgyzstan, Bishkek! Och här har vi busstationen som ska ta oss förhoppningsvis till Kazakstan och en stad som heter Almaty. Jag har inte köpt biljetten, men jag tror att bussen går vid 12, klockan är 11 nu. Då ska vi se hur om det går att få en liten bussbiljett. Det kommer gå bra. Häng med på en liten gränsöverskridning mellan Kyrgyzstan och Kazakstan. Ja, här köper man biljetter och jag har införskaffat mig en biljett till Almaty. Det kostar ungefär 80 kronor att resa till ett annat land. Grannlandet, så att säga. Det ska ta ungefär 5 timmar. Så, ja, det är bara tuffa på. Det är faktiskt förhoppningsvis sista bussresan i Centralasien. Hur känns det för oss alla? Ja, det är lite sorgligt. Kanske sista bussresan i Asien till och med. Ja, ja, det känns. Om vi tar en lokalbuss i Kazakstan. Ja, vi får se. Men då vet ni läget. Nu tackar vi buss. Buss. Andra tiden av busstationen. Ja, vi ska väl försöka gå och leta efter någonstans vi kan hitta vår buss till Almaty. Vart det nu kan vara. Ja, jag har hittat en buss. Jag ska visa er den. Jag först ska visa om det finns lite, om man är lite sugen på snack. Har vi här. Lite allt möjligt, gott, smått och gott. Och här kan man köpa strumpor om man behöver. Köpa bollar. Ja, allt vad man behöver för en lång bussresa. Köpa en vattenmelon här också. Väldigt stora vattenmeloner. Jesus! Verkligen. I den här regionen har jag sett extremt stora vattenmeloner. Ja. Undrar om de importerar till Sverige? Det är en bra fråga. Ja, lite mer. Ja. Här har vi en gammal hederlig bil. En truck. Men nu ska vi gå till bussen. Ska vi visa. Oh, Sweden! Och här har vi den där drycken vi pratade om i förra videon. Jag testade bara en i förra videon. Jag känner att min mage inte vågar riktigt testa de andra. Det var inte den drycken som gjorde att magen pajade, men det är inte bra att lägga till något extra. Men snart är vi på bussen. Buss. Ska vi... Här har vi bussen. Här har vi min plats. Ja! Då är passet framme. Vi ska snart stämpla ut oss från Kyrgyzstan och vi ska ju in i Kazakstan. Så är det nytt land igen. Och så här ser gränsen ut.
Nu är vi i ingenmanslandet här. Utstämplad från Kyrgyzstan. Och ska snart kämpas in i Kazakstan. Så ja, vi ses väl i Kazakstan helt enkelt, förhoppningsvis. Om det inte händer något. Ja, då har vi kommit över till Kazakstan. Det var inga konstigheter heller. Nu är bara, jag har ju köpt en bussbiljett från Bishkek och Alamalti. Nej, jag har ingen aning vart den bussen går ifrån. Han sa ju det på ryska. Men det var ingenting jag uppfattade. Och de som jag har åkt med, vi, ja, känner inte igen några från bussen eller? Jag vet inte om bussen skulle åka över eller om det blir en ny buss. Men. Ja. Sånt är livet. Ja, jag hittade bussen. Här stod den gömd. Så nu hoppar vi in i bussen igen då. Ja, som tur är har jag sparat min bussbiljett. Till första inblicken av Kazakstan. Ja, vi är på någon bensinstation. Ja, jag har inga cash. Jag har inga... Ja, jag har inte så mycket att göra här. Vänta på bättre tider. Ja. Här har vi en vandras. Som jag sett så är jag ju in tunnelbanesystemet här i Almaty. Och på väg till vandrarhemmet. Jag tog den långa vägen. Man kunde ju bara ta en taxi såklart, men man vill ju uppleva livet till, mellan busstationen och vandrarhemmet ibland också. Så ja, de hade väldigt bra tunnelbanesystem, men det var, man fick gå typ en halvtimme från busstationen. Man kunde ta en buss också, men ja, det blev som det blev. Jag skulle ta ut pengar också, så jag letade efter en bank och mat. Och, ja, så helt plötsligt så var man vid en metro station. Ja, men nu kör vi vandrarhem. Mot vandrarhemmet. God morgon! Ja, nu ska vi försöka avsluta den här vloggen, tänkte jag. Vi har ju varit där, precis checkat in igår, sovit en natt här i
Kazakstan, Almaty. Och igår som ni såg så käkade jag lite mexikansk mat. Det var väldigt bra för magen. Jag är nästan frisk från magsjukan. Så det är väldigt skönt. Och här bor jag. Det är knappt jag betalar. Jag tror jag betalar $12 eller något. De har inte dollar här. De har några kazakstanska pengar. Jag tror jag betalar typ 120 kronor eller något. Per natt. För en säng bara. Mm. Men vad ska vi göra i Kazakstan egentligen? Jag vet inte. Jag skulle vilja åka till någon canyon. Jag skulle jag... Ja, det är typ det. Det ska vara någon så här... Centralasiens svar på Grand Canyon ska finnas här i trakterna. Och det ska vi nog försöka göra. Jag ska ta en tur. Första turen i Kazakstan. Eller i Centralasien. Som blir i Kazakstan. Så det ska jag göra. Det måste jag nästan göra, tror jag. Så får vi se vad som händer. Men tack för att ni tittade på den här lilla videon. Den blev väl lite hoppig kanske. Men det är så man åker från Bishkek till Almaty. Man åker buss, helt enkelt. Man passerar en gräns, får stämplar. Ja, så man är väldigt enkelt. Väldigt enkelt att resa gränskontrollerna i Centralasien. På de här fyra länderna har det varit väldigt enkla. Sen är det ju, man vill åka till Turkmenistan också. Men det är lite svårare med visum. Det får bli nästa gång. Nästa gång man är ute och härjar. Ja, men tack för att ni har tittat på den här videon. Så vi ses. Vi ses i Kazakstan nästa gång. Vad vi gör, det är en annan fråga. Ha det bra! Thank you.